Ni måste verkligen vara stolta över era barn. Ja. För det är inte vi. Sluta mobba, Frida. Nu kommer några tjejer från 7MN. Så får jag ett viktigt mot. Eller om de... Jag måste säga mobbing. Att man ska inte mobba någon för att de är annorlunda. Ja, jag till exempel. Jag har ju dig att stå ut med. Ja, här kommer Angelica. Lina. Emmy. Yeah.